Nu är jag i Berlin och jag har åkt med det första nattåget som kom ifrån Budapest till Berlin idag. Efter flera års uppehåll så är nattåget tillbaka och det känns jätteroligt och vi har blivit mottagna här av en delegation med tågaktivister från olika europeiska länder som har välkomnat det första nattåget från Wien och från Budapest till Berlin idag. Jag kom också från klimatmötet i Katowice och det går väldigt långsamt med de här klimatförhandlingarna. Ska vi rädda klimatet så måste vi ställa om transportsystemet. Då måste vi minska på flygandet, vi måste öka på tågtrafiken. Då måste det också finnas bra, moderna nattåg i Europa. Därför är det jättekul att just idag så kunde jag åka med det första nattåget ifrån Budapest till Berlin.